hoppas allt är superduper bra med er. Jag har precis vaknat, klockan är typ 12. Så att, ja, det var lite sent, men det är höstlov, så man får sova mycket. Och det är mitt sista höstlov, så jag måste verkligen försöka ta vara på mitt sista höstlov. Alltså det är sjukt hur snabbt tiden går. Jag tänkte säga faktiskt att om ni håller ut så kommer vi visa lite kläder från NAKD, världens bästa NAKD, som jag har en rabattkod till er från mig. Och det är min lilla höstlovspresent. Det är Amanda Lundgren 20. Så shoppa inte för mycket nu. Jag älskar den här koden. De har så fina kläder. Alltså typ överallt. Man bara wow. Åh, så fina kläder. Så jag kommer visa upp lite kläder därifrån. Så ni vet. Men innan så ska jag gå ner och äta frukost. Vi kör på en... Vi får se vad det blir. Jag har ju mitt lilla schema som jag måste följa så att säga. Så att vi får se vad det blir. Lite havregryn som jag inte gillar. Lite sånt. Så häng med på en dag med mig. Så, nu äter jag. Alltså jag är uppsvullen på. Jag använder så mycket lösning från så att jag är uppsvullen här och där. Jag tänkte att jag äter min tråkiga frukost nu. Ni vill inte se vad det här är. Det är bara, fan vad det är. Det är gröt. Proteinpulver. Och så är det kaffe. Med lite mjölk i. Sen ska egentligen jag äta ett ägg också. Men där brukar jag... Jag fuskar lite så vi äter det där ägget sen. Om ni undrar vad jag ska göra idag så ska jag faktiskt snabbt träffa min kompis Calvin. Som vi, eller jag menar. Jag och Natti åkte till Finland med. Jag tänkte säga Norge men det var ju helt fel. Och då ska vi göra någonting snabbt på någonting, något kontor. Jag vet inte fasiken vad vi ska göra men han fixar det där. Det är jätteroligt. Och då ska han få sin parfym tillbaka. För han råkade ju lägga den i min resväska och så fick han aldrig tillbaka den. Så jag hoppas nu att jag kommer ihåg att ta med den. Efter att jag fått mitt underbara kaffe i mig. Alltså att jag liksom brukar kaffe. Så kommer jag i alla fall på att sminka mig. Och sen är den söta toppen. Den är från NAKD. Så jag kommer visa upp lite plagg från NAKD. Jag har massvis i en hög här på sängen. Så att ni får se lite snart. Men den här kommer jag nog gå runt i idag. För att jag känner för att vara. Den passar nog lite till jackan jag ska på mig. Jag ska på mig en grön militärjacka från NAKD. Jag hade på mig den hela dagen igår för jag fick typ paketet förrgår. And I'm in love. Alltså jag tog en jättefin bild till min Instagram. Följ mig här på sociala medier för där kommer jag lägga upp mycket fina bilder. Och sen kommer jag också säga till om jag har en rabattkod eller någonting påminna er. Så att ni inte missar om det skulle vara någon rabattkod på typ NAKD eller sådär. För att alltså, I'm in love with NAKDs kläder. Så... Nu tycker jag att vi sminkar oss jättesnabbt. Så här på en sekund. Och sen går vi tillbaka och så kommer jag visa kläder. Och sen ska vi åka. Så. Ah, here I am. Jag tycker faktiskt mitt smink perfekt. Det är ganska bra idag. Det är rätt så här cute. Och jag vet att min pojkvän älskar grå plagg. På girls. Eller på mig då. Eller om man säger. Det är bara vad fan. Men vad har ni för favoritfärg? Vad tycker ni är snyggt på... De ni är attraherade av. Vilken färg. Jag ska i alla fall visa upp lite NAKD-plagg nu. Så då kör vi. Vet ni, den här tröjan matchar ju mitt smink. Ni vet, Therese Lindgren, hon gjorde en superfin kollektion för NAKD. Och bland annat är den här fina Alice sweater. Jag vet inte om jag uttalar det. Sweatshirt. Den här Alice-tröjan, vad ska jag kalla det för. Superfin. Lite kall kanske på ena sidan, men den är ju så... Fin. Alltså jag älskar den här tröjan. Jag kommer lägga allting ner i beskrivningen. Så klicka bara in dit direkt. Och if you want to buy, do it. If you not, don't. Men ni kan kolla in i alla fall på NAKDs sida. För att alla de här rabattkoden gäller ju till alla plagg. Men oh gud vad den var fin. I love it. Sen så har jag en liten så här basic tröja någonting. I alla fall den. Jättefin färg. Jag tycker den är... Fin i verkligheten, men den är här bak i ryggen. Fan. Så, ni ser så här i ryggen så är den öppen. Vilket jag tycker är jättefint så man kan gå runt och bara show off som rygg. Ja, det hade varit nice nu om man hade tränat lite rygg. Och rabattkoden gäller en vecka från och med idag. Från och med att jag publicerar den här videon. Och så kommer jag tjoha lite om den på mina andra sociala medier också. Så ja. Jag älskar, jag tycker den är en jättebasic söt och man bara vill sätta på sig någonting. Det är lite inne med ett röda, gula, orangea färger. Och jag tänkte, men då kan vi skaffa en gul tröja.
Nu kanske där, jag vet inte. Det känns så konstigt att bara byta färg på tröjan hela tiden. Man är bara, what the fuck. Och jag också bara, what the fuck. Den här tröjan, nu kommer det den som de tjoar så jävla högt. Jag vill bara, tyst. I alla fall. Men i alla fall, den här jättesöta tröjan. Kolla detaljerna, so cute. Samma här. Samma söta detaljer där. I love it. So cute. Han gärna med att matcha till lite svarta kläder, men ja, nu har jag inte det. Oh damn, jag sa jag trött var inne. Helvete vad snygg den är. Liksom en röd off-shoulder topp. Och den var skitnice nu. Och typ så här ett par svarta jeans eller något så här snyggt svart nere. Ett par jättehöga klackar och någon bomb-ass snygg jacka till. Och en choker. Jag är så här fortfarande på choker-spåret. Den här tröjan är dock lite mer kaxig och det är verkligen mina färger som jag älskar just nu. Det finns ju fler färger också. Det finns de här plaggen också tror jag. Jag har lagt dem i fin hög där bak som ni ser. Jag har dagens motto. Din förlust, babe. Fast på engelska då. Your loss, babe. Det är livsmottot då. Den här tröjan är jättefin. Jag skulle ha lagt på mig egentligen. Svårt att välja outfit, men jag har en skitsnygg militärjacka där uppe från denna koda också som jag fick, som jag ska på mig sen. Den här var väldigt stilren och snygg och så här. Nu har jag fel tröja under då. Men jag tänker typ den här och så en svart spetstopp till. Vad sexigt. Ja. Den är så fin, den här jackan. Jag kommer ju såklart länka den så ni får se lite bättre bilder på den. Men den är skitfin. Jag såg en tjej. Jag var inne, eller jag var i stan för typ en dag, såg någon tjej på sån här. Och jag bara, oh my god, jag är ju sån här hemma just nu. Den är jättebekväm. Perfekt i storlek. Jag tror jag tog smålen. Gud, jag känner mig så bekväm när jag på de här byxorna. I alla fall, det är på militärgröna byxor. Den här var jättefin. Men jag har en bestämt outfit för idag, så nu kör vi. Här är den jackan. Och så har jag den här gulliga toppen under. Som jag sa förut, som jag hade på mig. Älskar den här jackan. Jag la ut en bild på den. Jag hittade på svarta jeans. Så jävla jobbigt. Men här i alla fall den här jackan. And I love it. Ja. Så nu är det bara dags att drive time. Jag fick de här fina skorna också. De hade jag på mig igår hela dagen. Så öppen tå. Men jag har så fula tår. Så jag vet inte om jag vågar ta dem igen. The moment man inte vet vad man ska ta på så länge. De här är superfina, de här skorna. Oh. Så nu är jag på väg och nu ska jag möta dem någonstans i Fridhemsplan. Ingen aning vart, men vi hittar väl, tror jag. Det blir den här jackan först. Så, nu är jag framme vid Fridhemsplan och det blåser som fan. Jag tänkte ta klacken, nu vet de från NKD. Men istället så kör jag på ett par skor för att jag verkligen för mycket skavsår. För att jag hade dem igår, ni vet, när man har nya skor på sig. Och jag har typ extra stora tår. Fotbollsfötter, ni vet. Och då har de också skavit i så här. Ja, ni vill inte säga det, med blåsor på fötterna. På ett ställe så här, så det är skitont. Så jag tog de här vita nya skorna istället som jag köpte för någon dag sedan. Men vi är snart där och jag tror Kallen kommer där. Han som jobbar på Warner Music Sweden. Och sen kommer bland annat Theos vara där. Jag vet inte om... Fan, jag vet inte vilka fler... Calvin, vad ska vi göra idag? Få berätta. Berätta för oss. Vi ska träffa några av våra artister. Mm. Och du ska få leka lite charader. Charader, jag är så dålig på charader. Jag tror att jag och du kommer vara i samma lag. Oh my god, dream team. Det kommer gå helt åt helvete. Ja, det kommer det. Och det är inte på grund av mig, utan... Nej, vem är det på grund av då? Inte mig i alla fall. Inte det där... Jo, det är Anis. Anis kommer vara i våra lag. Attans. Ja, hur många är det i varje lag? Jag vet inte, jag tror att vi är 4-5 stycken i varje lag. Okej. Okay. Får se om vi vinner då. Ja. Man vet fan aldrig. You never know. You never know. Det är så Theo, fan vad gulliga ni är. Okej, sötnos. Vad söt är Theo? Kolla hans skor. Älskar dina skor. Och så har vi Amanda här borta. Nu tänker jag gå och stalka henne. Nu stalkar jag dig. Hej, du fastnade min kamera. Hello. Hey. Och jag sitter här och dricker min kaffe. För jag älskar kaffe. Vad är det där för frän kamera? Oj, vilket objektiv. Nu blir jag fett intresserad. Och nu kör vi även profilhäng som det är profilhäng. Det är profilhäng. Fy fan. Och hon fick precis veta vad vi ska göra tror jag. Eller charader, jag har ingen aning. Jag fick bara en adress och bara. Ja. Bara kom hit. Ja, men jag tänkte också typ samma. Men så fick jag typ höra nu att det är charader. Och jag bara,
Vi är dåliga på det. Ja, är du bra på charader? Jag tror på det. Johan, ser du? Det kan vara antingen eller. Jag sa att det faktiskt är. Hon spelade in lite så här signaturmugs. Jag gjorde en sån här pistolgrej, men jag var inte så bra på det. Men jag står här och stalkar henne. Det ser jättebra ut. Vi ska liksom en gång till. Ja, men vi testar en gång. Så jag vet inte hur det ser ut. Jag har sett Silvén, så det var inte kört. Okej, ett, två, tre. Kör med ännu mer fart. Okej, ännu mer fart. Ska jag tre, ja. Ja. Skitbra. Ja. Vi kör en till med lite mer fart. Vad söt! Asbra, tack. Anis, vad fan tog du vägen? Det är din tur. Vad ska jag? Your turn. Du ska... popcorn. Oj, du har popcorn och skinka. Ja, det är samma. Vad var i helvete? Popcorn. Ja, jag valde mojito för jag gillar mojito. Okej. Precis. Alltså, du rekommenderar det? Ja, fast jag tror mojito står för myntablad typ. Men I don't know. Vilken ska du välja? Det där är banana. Jag ska ta banana. Ska du ta banana? Jag brukar alltid annars ta banana. Hur mår du då? Bra. Bra. Så gullig alltså. Fan. Vad var söta? Så, vänta, Calvin, vad kommer den här, det vi spelar in nu, släppas på Warner då? Warner. Hur länge är det tills den kommer? Jag vet inte. Oh my god, vad kul. Ingen aning. Oh shit! Skrämmer sönder mig. Fan, din lilla busfan. Kan jag gå in här då? Babe, de beställde taxi till mig, så jag bara... Ska du dra nu? Ja! Hejdå, babe! Jag ska kolla på Adels. Vad ska han göra? Han ska freestyla. Ska han? Med vad? Jag vet inte. Okej, men jag vet inte när taxi kommer. Det kommer vara ett tag i alla fall, tror jag. Ja. Så okej! Ja, då borde vi. Profilhänga. Profilhänga! Ja, du får också en kram. Hejdå, babe! Va? Profilhäng. Profilhäng. Ska vi köra profilhäng? Exakt! Okej, nu ser vi. Jag ska snart dra, så du måste säga då till min vlogg om också. Så blir det. Jag ska lära henne DJ. Oh my god, så kul. Så att, håll utkik. Och hon ska sminka mig tydligen. Oh my god, så kul. Jag vill se ut som Kim Kardashian. Nu ska du upp det. Självklart, ska du ha klänning också? Nej. Jag är ute och bara härifrån. Bästa. Men jättekul att träffas, du är en jävla stjärna. Och så ses vi snart. Snart. Hur gick det för er? Just det, ni vann. Fuck life. Jag var på nu, vad fan, ni vann. Det gick jättebra. Det var inte lika roligt längre. Fuck you. Ja. Kolla vilken fin. Du har redan ätit upp dig. Nej, du hade också en sån. Åh! Oh, en guldmedalj. Vad fan, varför finns det inte silvermedalj? Jag vill också en medalj. Vad ska ni babes göra nu då, ni två? Vi ska åka till Buttricks. Jaha, vad ska ni där? Har de öppet? Det är hans standard, han ska vara där. Okej. Okay. Om någon anledning. Kul. Cool. Alltså Warner fixade taxi till mig också. Här. Kolla vad nice. Så alltid nice med skjuts till gymmet av bästa Warner. Jag bara, vad fan, taxi, skjuts och grejer. Men nu ska jag i alla fall in och gymma med mina nya strongkläder. Woo! Så, yes, då kör vi. In och gymma, dun dun dun. Oh god, jag ska gymma med Jesper. Tack för att ni kollade på min vlogg. Hoppas ni tyckte den var lite småkig i alla fall. Lite kort och sådär. Men jag hade världens bästa dag. Glöm inte rabattkoden på NKD också. Ha fan i bäst. Ni får ha det bäst. Jesper, vad gör du? Du ser för jävla ut. Nej, ja. Fin. I alla fall. I love you so much. Puss och kram för mig. Bye.